Har du, du har sagt nej, så dra härifrån. Jag har käften på dig. Shit, vad fan var det? Var det människa eller var det hund? Det var Jimmy som var lite kallt. Kniv. Sista fem HP. Alltså, nej, nej. Alltså, nej. Ja, nej. På det är jävlar på riktigt. Hon ser till. Nej, nej, nej. Alltså, de är rena. Den är flashad. Save the gun, save the gun. Åh, oh, nej. Nej, igen. Jag är direkt. Är det en gång? Snygg om. Asså. Nice, fan. Jag orkar inte gå om. Alltid när du missar att du fortfarande fan digger. Det var det är ju första gången. Allahu akbar. Jävlar. Kan du inte sätta typ push i tak eller något? Jo, det kan jag. Eller strypa hunden, vilket som. Ja, kom! Det är kört, det är kört! Öster, jag älskar dig! Tänk! Var är de? Oj, jag håller fan på att dö i alla fall. Det är kört! Ah, slutskott! Ah! Det är inte en safe. Alltså, ja. Jag plockade den där. Fan, vad fuckade vi blev där då? I B. En framför och en bakom. Bra, nej. Jag pekade i smaken. Jag stod i smoken och sköt. Men ändå. Har du börjat röka igång? Vänt. Nej. Vi har en vinnare. What the fuck can they do? Nothing when the gum and the max are on B, yes. Det är bara att lägga så och sära på B. Helt köp i en revolver. 800 kronor. Asså kunna! Boo! Tue. Jävlar! Fan, vad kul. Fuck sig. Jag vet inte. Skynda. Här är jag. Åh, god. Titti! Max, han gillar high fives. Ja, det är ganska bra. Jo. Jo. Då är man upp lagandan. Det är nog jävligt bra. Jo. Jimmy gillar att göra skjuta high fives. Sen stod det 5 HP, alltså jag ska alltså på riktigt, din jävla hora. Hur tog han livet av sig själv? Nej, fick du bann? Han fick bann rätt. User disconnected. Ja, rage quit. Yeah. I wanna